Hittills har under 8 år av borgerligt styre och en nyliberal era börjat vittra sönder. I privatiseringarnas spår ser vi hur resurser omfördelas från fattiga till rika, från kvinnor till män, och det är kvinnor som med obetalt arbete får täcka upp där välfärden brister. Resursbrist och privatiseringar håller på att förvandla allas rätt till bostad, utbildning, vård och omsorg till ett privilegium för de som har råd. Samtidigt så har vi Sverige som enda land förutom i Pinochets Chile tillåtit vinster i välfärdssystemen. Vinster i välfärden som innebär att man låtit girigheten styra över skola, vård och omsorg med allt det som ni har sett att det inneburit. Vänsterpartiet och regeringen har nu en uppgörelse som om den genomförs innebär slutet på vinstjakten. Det kommer inte längre att vara möjligt att göra snabba pengar på elever, patienter och äldre. Välfärden ska finnas till för alla som lever i vårt samhälle. Det är solidaritet på riktigt. Det är medmänsklighet. Ett samhälle som byggs på ett sunt sätt och fördelar resurserna på ett sätt så att de kommer dit de verkligen behövs. Solidaritet är ett ord som har saknats i svensk politik under de år vi sett den borgerliga världsbilden tagit över mer och mer. Och solidaritet behövs om vi ska bygga ett hållbart samhälle. Ett samhälle som inte bryts ner av egoism, frustration och de konflikter som uppkommer när klyftorna ökar. Jag skulle vilja säga att egoismen är farligt för ett samhälle. Girighet och egoism tär på de gemensamma intressena. Det gör det svårt att ställa om klimatet. Det gör det svårt att satsa på de som behöver. Det är dags att vi ger upp med individualismideologin och bygger ett samhälle efter en balans som ser till allas behov på riktigt. För att få mer välfärd så behöver vi solidariskt ta in skatt från det som har. Från banker och höginkomsttagare. Det som behöver hjälpa till att bära upp de som inte har istället. Och det minskar också de klyftor som är ett gissel för vårt samhälle. Ökade resurser till välfärden har varit en av Vänsterpartiets utgångspunkter både under höstens och vårens budgetförhandlingar. Och Vänsterpartiet har fått stort genomslag i budgeten. Det gäller allt från fler anställda i äldreomsorgen till förbättrad förlossningsvård. Fler anställda i kvinnojourerna. Och Vänsterpartiet har under många år drivit behovet av ökade satsningar på förskola och lågstadiet. I denna budget görs sådana satsningar, främst på fler anställda. Det görs också en särskild satsning på utökat stöd till barnomsorg på obekväm arbetstid. Utbyggnaden av komvux och yrkesvux förstärks och utbyggnaden av högskolan förstärks. Alla ska känna en trygghet i att det är möjligt att klara sig ekonomiskt om man blir sjuk. Därför tar vi tillsammans med regeringen också bort sjukförsäkringens bortre tidsgräns från den 1 januari 2016. Äntligen, inte en dag för sent. Vänsterpartiets prioriteringar var klara när vi satte oss ner för att förhandla vårändringsbudgeten och vårpropositionen med regeringen. Vi ville få reformer som minskar inkomstskillnaderna mellan kvinnor och män och få större resurser till välfärden. Båda de prioriteringarna är centrala ur feministiskt perspektiv. Vi vill också medverka i att skapa ett rättvist och hållbart pensionssystem med pensioner som går att leva på och som följer inkomstutvecklingen och som inte är kopplade till börsen och marknadshegemonin. Nedskärningskulturen och slimmande organisationer har gjort stress och annan psykisk ohälsa att det har blivit den vanligaste orsaken till sjukskrivningar. Sverige har idag en arbetsmarknad tack vare medveten högerpolitik som präglas av ett mycket liberalt regelverk för tidsbegränsade anställningar, inhyrning från bemanningsföretag och låglönekonkurrens från andra EU-länder. Allt detta är i stor del en anpassning till EU. Och det var högerns plan. Att få med Sverige i EU för att driva Socialdemokraterna höger ut. Och här står vi nu och ser resultaten av detta. Storföretagens dröm har gått i uppfyllelse.
Vet ni en sak? I EU så räknas ett småföretag endast som ett företag med 200 anställda. Sen kommer medelstora företag och stora företag är större än så. Det här indikerar vem den politiska EU-kartan är ritad för. Samtidigt som den här drömpolitiken för stora företagen med dåliga anställningsförhållanden och låga löner, så ser vi också ökade privatiseringar och upphandlingar av allt fler offentliga verksamheter och att anställningstryggheten i jobb som tidigare betraktades som relativt trygga får stryka på foten. Jag sitter i trafikutskottet i riksdagen och bara inom trafikutskottets område råder det nu helt oacceptabla brister i arbetsmiljön både för lastbilschaufförer, järnvägsunderhållet, vägunderhållet, post och taxi. Effektivitet och vinstuttag har drivit arbetsmiljön till bristningsgränsen. Inom järnvägsunderhållsbranschen rapporterar Seko att kontroller har lett till att man ser att det är de grövsta anmärkningarna på 70% av arbetsplatserna. De grövsta anmärkningarna när det gäller järnvägsunderhållet. Och när det gäller vägarbetare så dör det 20% mer nu än för tiotals år sedan. Och allt det här beror till stor del på oseriösa bemanningsföretag. Vi vill att varje land ska få bestämma om bemanningsföretag ska vara tillåtna på den egna arbetsmarknaden. Det finns en anledning till att det var förbjudet. Och det fanns en anledning till att Carl Bildt tog bort den lagen när han var statsminister. Det är företagens dröm. EU-bemanningsdirektiv måste ändras. I väntan på det vill vi skärpa lagstiftningen vid inhyrning från bemanningsföretag. Vi vill bland annat förbjuda inhyrning av arbetskraft för att tillgodose permanenta arbetskraftsbehov. Och det behövs en nationell handlingsplan mot skattefusk, svartjobb och social dumpning. Vänsterpartiet förvandlar miljö- och klimathotet till en möjlighet genom att ställa om samhället med samhällsnyttiga investeringar som är nödvändiga. I mer och billigare järnväg och kollektivtrafik, omställningsprogram och förnyelsebar energi. Hela samhället mår bra av en väl utbyggd och billig kollektivtrafik. Jag hoppas att ni lyckas genomföra gratis kollektivtrafik här i stan. Det tågkaos som har drabbat oss är dyrt och helt orimligt i en tid då vi måste ställa om för att rädda klimatet. Det är en nödvändighet att vi storsatsar på kollektivtrafiken nu. Det ska vara mer attraktivt att välja kollektivtrafik före både bil och flyg inom Sverige. När man jämför tågtrafiken och kollektivtrafiken jämfört med tidigare så fanns det ett rikare utbud och billigare priser för 20 år sedan. Trots att vi vet att det är så viktigt idag när vi ser hur klimatet förändras framför våra ögon. Och vi vet att utsläppen kommer från trafiken till stor del. Vänsterpartiet har i de budgetar som vi själva har lagt fram de senaste åren lagt mest av alla partier på kollektivtrafik. Det ska vi vara stolta över. Det är de bästa satsningarna som vi kan göra för våra barn och barnbarn. Vi vill också sluta leka affär med vår järnväg. Privatiseringen inom järnvägen har lett till förödande konsekvenser. Allt ifrån att bemanningsföretagen inte ser till att det finns signalpersoner att de som arbetar på järnvägen har koll på när tågen kommer. Vilket är livsfarligt och det sker dödsfall då och då på grund av detta. Dessutom, kontrollen av underhållet fungerar inte. Och resultatet är att pengar inte når fram som ska gå till underhåll idag. Det behövs både mer pengar och bättre kontroll. Därför vill vi också se en återreglering av järnvägsunderhållet. I-länderna måste också kraftigt minska sina utsläpp för att ge alla länder möjlighet till minskad fattigdom och ökad välfärd. Det är vi som har skapat klimatkrisen och det är vårt ansvar att ge dessa möjligheter till klimatanpassning. Ett kraftfullt svenskt klimatbestånd utöver ordinarie bistånd borde vara en självklarhet för varje regering som ser kopplingen mellan hållbarhet och rättvisa. Lika självklart borde det vara att statliga Vattenfalls brunkol stannar i marken och att Sverige därmed tar på sig ledartröjan i klimatansvar inför klimattoppmötet i Paris i höst.
De som är på flykt till Europa från krig och förföljelse måste få rätt till trygga vägar hit. Vi kan inte tillåta att så många människor dör på sin flykt. Vi kan inte tillåta att vi bygger ett fort Europa medan vi lever av resurser från länder utanför Europa. Vi ska fortsätta kämpa för rättvisa mellan länder och folk. Ett sätt att minska trycket som har varit på länderna i Mellanöstern är att släppa taget om oljesamhället. Att bygga ut det förnyelsebara. Som en solcellsforskare uttryckte det, solceller är en demokratisk energi. Om vi ska återupprätta förtroendet till väst igen så att organisationer som IS inte kan rekrytera på bas av misstänksamhet och brist på förtroende för väst, så måste vi få bukt med oljeintressena i regionen. Det är dessa oljeintressen som till stor del är orsaken till att väst varit med och tillsatt diktaturer och fällt bomber på civilbefolkningen, till stor del för att bevaka och kontrollera länder med stora oljetillgångar. På 1 maj kämpar vi tillsammans för rättvisa och solidaritet med alla världens folk, mot klassamhället och för allas lika värde. Jag är glad att se er kamrater här för denna sak. Vi kommer att stå här på 1 maj ända till en dag, kamrater, då vi alla är jämlikar och ser varandra som det, både när det gäller fördelning av resurser och i respekt. Leve 1 maj, kamrater. Det är den dag vi bevisar att vi är många som vill ha det så. Jag är säker på i mitt hjärta, kamrater, att innerst inne i oss alla så blir vi inte helt lyckliga förrän den dagen, kamrater, då samhället lever upp till idealen att alla är lika värda. Därför är detta en mycket speciell dag, kamrater, då vi är många som går ut på gator och torg över hela världen för att visa att det är viktigt för oss. Det är vår dag. Leve 1 maj!